De gjorde det. Men hur gör man då när jag kommer in på arenan? Hur gör man då? Här kommer jag. Jag kommer ta den här mikrofonen. Jag hälsar er välkommen till den här historiska dagen. Historisk på så vis att vi faktiskt för första gången sedan kriget återupprättar ett nedlagt regemente. Gotlands regemente lades ju ner 2005 och nu 12 och ett halvt år senare, den 1 januari 2018, så återupprättades regementet. Gotlands regemente, P18 heter det, och av praktiska skäl så har vi alltså lagt själva ceremonin till idag den 21 maj. Här kommer nu att fanan att överlämnas tillbaks till regementet, och den ceremonin är ju planlagd till cirka 10:30. Då alla människor som ska vara med har kommit. Till häst, så den har följt en lång stång och en ganska liten dryck. På Gotlands regemente, där har vi en fana. Och figuren på Gotlands regementes fana, det är att i ett blått fält på en stående, finns en stående vedur med beväring av guld, bärande på en korsprydd stång av guld med ett rått baner med bård och fem flikar av guld. Sköld. Så där har ni hur den ska se ut, och den kommer ni få se alldeles snart, så att ni kan känna igen den här Gotlands regementes fana. Försvarsmaktens största orkester, vi har flera, och de är stolta bärare av traditionen av gardens musikkårerna i Stockholm. Uppdraget är att leda, delta vid statsceremoniella verksamheter, vilket innebär nationella högtider, kungliga bemärkelsedagar, statsbesök och andra statsanknutna ceremonier. Utöver det deltar orkestern vid militära förbandsceremonier som idag. Musikkårens uniform är, som ni ser, det är fältdräkt. Och då har man modell 90, annars så kan man se dem i uppträde Göta Livgardes uniform, men det är alltså inte idag. Idag leds musikkåren av regimentstrumslagaren David Lindberg. Goddag, soldater! Statsminister, försvarsminister, överbefälhavare, landshövdingen och anställda vid Gotlands regemente och i försvarsmakten på Gotland.
Här har militärt försvar alltid varit en självklarhet. Det är egentligen bara mellan 2005 och 2016 som ön saknat permanent militär närvaro. Hemvärnet har dock hela tiden funnits på plats. På senare tid har säkerhetsläget i vårt närområde förändrats. Sveriges riksdag har därför beslutat att återupprätta Gotlands regemente P18. Skedde formellt den 1 januari i år. Regementet är därmed Sveriges yngsta och mest moderna förband. Ni som arbetar här står inför spännande uppbyggnadsfas. Regementet kommer att växa med både personal och förmågor inom markstrid och luftvärn. Det kommer att vara er uppgift att utveckla försvaret på Gotland samt att stärka totalförsvaret tillsammans med de civila totalförsvarsmyndigheterna. Som återupprättat regementen ska ni idag ta emot er fana. Det är samma fana som jag överlämnade i oktober 2002 här vid Oskarsleden i Visborgs slätt. Regimentsfanan bidrar till identitet, men förpliktar också. Identiteten som förband blir tydligare och utvecklar känslan av stolthet att höra till regementet. Förpliktelsen innebär att du som soldat, officer och medarbetare i alla lägen gör ditt yttersta för att slå vakt om de grundvärderingar som Sveriges rike och försvarsmakten vilar på i ett fortsatta arbete. Låt genomföra fanöverlämningen. Chefen för Gotlands regemente, överste Mattias Ardin. Då flyger flygplanet. Ers majestät, excellenser, anställda i försvarsmakten på Gotland, mina damer och herrar. Det är med stor stolthet och ödmjukhet som jag står här idag.
Det gör mig extra glad att så många har tagit sig hit för att hedra den här dagen med oss. Särskilt glädjande att se alla er som personligen brunnit för att göra den här dagen möjlig. Platsen där vi står här idag, Oskarstenen, har särskild betydelse för förbandet. Det var här ursprunget till Gotlands regemente, Gotlands nationalbeväring, mottog sina fanor av kung Oskar den första efter bildandet 1811. Att återuppbygga militär förmåga tar tid. Och vi är i början på en flerårig process. Det är viktigt att skapa långsiktiga förutsättningar för att kunna utveckla försvaret här på Gotland. Och där är relationen till gotlänningarna och det gotländska samhället av största betydelse. Sedan jag återvände hit till Gotland så har jag bara mött positiva reaktioner och människor som har gjort sitt absolut bästa för att vi ska lyckas. Och jag är oerhört tacksam för det. Framför fronten inför slaget. Och det är en tradition vi nu ska genomföra. Giv akt! Skildra! Tyvärr! Fan, marsch! Sveriges statsminister Stefan Löfven. Ers Majestät, excellenser, damer och herrar, kära vänner. Några veckor sedan så samlade vi FN:s säkerhetsråd på Dag Hammarskjölds gård, Backåkra i Skåne. Jag återkommer ofta till Dag Hammarskjöld och hans bok Vägmärken. Och innan det här mötet så tog jag fram den boken igen och här finns olika korta tankar och perspektiv. Och på ett ställe så står det så här i all enkelhet. Bed att din ensamhet blir sporren att finna något att leva för. Stort nog att dö för. Jag skulle vilja använda mina korta ord här idag till att tacka alla er nu som är med och bygger upp Gotlands regemente. Men också tacka alla ni kvinnor och män som utgör försvaret av Sverige. Ni lever verkligen för något stort. Vi demokratiska beslutsfattare arbetar för att våra militära samarbeten ska bli ännu bättre med andra länder. Utöka förmågan i vårt nationella totalförsvar. Allt i syfte att möta ett allt mer aggressivt beteende i vår omvärld. Jag inspekterar nu regementet. Statsråd, landshövdingen, kollegor, kamrater, kära gotlänningar. Det här är en historisk dag. Den svenska militära kartan har ritats om och vi återupprättar Gotlands regemente. Det här är stort.
Det här är rätt. Det räcker att betrakta en karta över Östersjön för att förstå den strategiska betydelsen utav Gotland. En glimrande pärla i en dynamisk region. Så har det varit över århundradena och så är det även idag. Vi lever i en säkerhetspolitisk verklighet av oförutsägbarhet och snabba skeenden, även i vårt närområde. För att möta varje hot och klara varje utmaning måste vi finnas där våra förmågor behövs. Dit hör Gotland. Jag är stolt över det arbete som har genomförts här på kort tid för att etablera regementet. Många har arbetat hårt och bidragit i ett fint samarbete mellan Försvarsmakten och civila myndigheter. Det här har ni skapat tillsammans. Drivkraften, det har varit insikten att den militära närvaron på Gotland har betydelse för försvaret av hela vårt land. Den fana som ni nu har tagit emot ska ni se som ett erkännande av ett väl utfört arbete. Ni ska vara stolta över det ni har åstadkommit. Ni ska också se fanan som ett tecken på det ansvar som vilar på era axlar. Så håll fanan högt. Fortsätt utveckla er verksamhet i förvissning om att ni gör skillnad. Tack så mycket.